Hej och välkomna! Jag heter Johanna och är barnmorska. Jag har arbetat som barnmorska i 12 år nu och har arbetat både med gravida, födande och nyblivna föräldrar. Just nu arbetar jag på barnmorskemottagningen Hjärtat i Uppsala och vi jobbar ju också allihopa här på förlossningen. Nu så ska vi ha en föreläsning kring amning och det här är ju en av 3 föreläsningar som är förlossningsförberedande material för blivande föräldrar. I den här föreläsningen kommer vi ta upp lite grann om hur barnet ger signaler om amning, hur det fungerar i kroppen med amning, hur mjölken helt enkelt bildas och så, och också om hud mot hud med barnet, vad det kan ge för positiva fördelar, hur ett bra tag ser ut, men sen också positiva saker kring amning och sånt som kan vara lite svårigheter och lite tips kring det också. Då tar vi och drar igång. Och det första som jag skulle vilja att ni får med er är lite den där känslan av när bebisen kommer ut. Liksom. Det första som händer när ni får träffa ert barn. Och då har jag med mig en liten docka här. För det absolut första som händer är ju att bebisen kommer upp på bröstet så, och börjar skrika. Lite olika hur lång tid det tar innan bebisen börjar skrika. Men de allra flesta börjar skrika inom en liten kort stund. Så den ligger här och skriker. Och sen när den har skrikit en stund så kommer den att bli jättetrött. Och så kommer den att somna till kanske lite och bara ligga och ta igen sig. Sådär. Sen så kommer den bli aktiv igen. Då kommer den börja leta. Då kommer den börja smaska, börja titta. Och då så ligger den ofta och tittar så här. Och sen så har man sin partner på sidan här som ligger och tittar och kanske pratar med den. Den kanske börjar prata den också och börjar säga ja. Man hör ganska ofta det och då brukar föräldrarna ofta svara med att säga tillbaka. Det är väldigt, väldigt fint att höra. Sen så börjar den att ta handen till munnen. Den är ju van vid att ha handen i munnen från att den ligger i magen. Kanske tar tummen och suger på eller handen och suger på, slickar och grejer. Sen tar den en liten vilopaus igen innan den sen faktiskt börjar att göra kryprörelser. Så helt plötsligt så har man en bebis här uppe. Och så måste man, Men om man låter bebisen ligga kvar här, hud mot hud, så kommer den successivt att ta sig ner mot bröstet. Att den liksom jobbar sig framåt och neråt mot bröstet. Sen kommer det mest tålamodskrävande. För det är nämligen så att när bebisen ligger här så tänker man så här, men nu har den ju vårtan på rätt ställe. Nu vill vi bara suga tag liksom och amma. Men den här fasen som kallas för tillvänjningsfasen, det är en fas som tar ganska lång tid. Den kan vara 20-40 minuter lång. Alltså det vill säga bebisen ligger här, den slickar, den håller på att greja med händerna, buffar och grejar och liksom letar och håller på och grejar. Och gapar och så. Men den är liksom inte riktigt redo utan den behöver lite extra tid. Och här gäller ju att vi faktiskt ger dem den tiden. Att vi inte börjar säga, men hallå, sug tag då. Hallå, kom igen nu då. Utan att den får ta sin lilla tid. För till slut så är den redo och så tar den tag och suger och ammar. Sen kommer den ligga där och amma ett tag. Det är lite olika hur lång tid de vill amma innan de faktiskt sen somnar liksom på bröstet. Att de kommer till en sömn. De här 9 stegen med amning och allting brukar man säga tar ungefär 2 timmar någonting sånt, innan bebisen sen somnar. Det är ju den liksom vakenhetsperioden, den första vakenhetsperioden. Lite liksom mysigt att tänka på att den faktiskt bär med sig det här. Det är lite fascinerande att alla bebisar de har de här stegen. Liksom. Sen så är man ju lite olika mogen kanske. Vissa bebisar gör det lite fortare, andra gör det lite långsammare. Vissa är tröttare, andra är mer pigga. Så att det kan ju vara såklart olika. Men det här finns i dem från början. De har med sig de här stegen. När man får upp bebisen på bröstet så lägger ju vi barnmorskor bebisen hud mot hud. Och det är av flera anledningar. Hud mot hud är en sån sak som är väldigt, väldigt bra för våra bebisar och för oss. Jag tänkte vi skulle prata lite grann kring det.
Dels är det så att det främjar amningen väldigt mycket. För man kan tänka sig att om man har bebisen nära sig väldigt mycket hela tiden så kommer man också lättare faktiskt se signaler på vad bebisen vill. Det vill säga att man kan se signaler på när den faktiskt börjar bli hungrig. Lägga till bröstet tidigare kanske innan man har en bebis som är helt sådär mat! Utan att man tar det liksom lite tidigare än det. Och det här vet man är väldigt positivt för amningen. Och man vet att sugtekniken också faktiskt blir bättre när man har bebisen mycket hud mot hud. När man har tittat också på det rent så medicinskt och rent liksom hur det funkar i kroppen så vet man också det att det är medicinska fördelar med det här. Och det uppkom egentligen från början med att man tänkte sig att hur ska vi göra när vi inte har en kuvös i u-landet till exempel. Och då så tänkte man att vi behöver en värmekälla. Okej, vi har ju föräldrarna här. Vi tar den värmekällan. Och sen märkte man att man fick så väldigt bra resultat av det här. Så då tog man även in det i vården av nyfödda barn. Och sen också liksom för alla nyfödda barn, även friska barn. När man ligger inne i mammas mage så har man ju allting liksom serverat för en. Det är lite som, någon som sa någon gång, det är lite som att man är på all inclusive på Gran Canaria. Det är liksom varmt och man får mat serverat hela tiden. Man behöver inte tänka på någonting liksom. Men sen helt plötsligt så kommer man ut igen och kommer hem till Sverige och kallar Sverige. Då måste man ta hand om sig själv. Man måste sätta på sig kläder och såna saker kanske. Bara det att bebisen har inte den där förmågan av att liksom justera temperaturen. Eller kanske förmågan av att hålla blodsockret helt jättebra. Och då om vi hjälper dem med att se till att de inte behöver tänka på det där med att hålla värmen utan vi ger dem värme, då så kommer de också lättare kunna hålla uppe sitt blodsocker. Och om det är så att vi har ett högre blodsocker så kommer bebisen också liksom vara mer aktiv till att vilja äta, orka mer helt enkelt. Så att det här är väldigt, väldigt bra att tänka på den första tiden med barnet egentligen, inte bara precis när den kommer ut från magen. Liksom. Man vet också att anknytningen underlättas till båda föräldrarna om man har bebisen hud mot hud. Man kommer ju nära den på ett annat sätt, man lär känna den på ett annat sätt och då kommer den här anknytningen också komma lättare och bättre. Men vad är det som händer egentligen då i kroppen när vi ammar? Jo, men det händer jättemycket saker. När man är gravid så förändras brösten och för vissa så kan det vara nästan det första man känner faktiskt. Det vill säga att brösten de blir spända, de blir svullna, de gör ont. Man är van vid att sova på mage, man kanske inte kan sova på mage längre för de gör så ont. Liksom. Sen brukar det där lugna sig lite längre fram i graviditeten, men de brukar man märka kanske mer att storleken förändras. Man kan märka skiftningar i huden, i hudfärgen på vårtan och också storleken på vårtan förändras under graviditeten. Och det här är ju en förberedelse inför det som komma skall. Men när man är gravid så har man liksom också ett stoppsystem för att dra igång jättemycket mjölk. Så det kommer man oftast inte att göra. Men däremot när barnet är fött, moderkakan lossnar, så kommer man börja producera mera hormoner. Och då kan man också producera mera mjölk. Det finns 2 hormoner egentligen som är de som påverkar mjölkproduktionen. Och det ena heter prolaktin och det andra heter oxytocin. Oxytocin kanske ni känner igen från förlossningsfilmen om ni har sett den. För den pratar vi om mycket när vi pratar kring förlossningen. Att man liksom får mer värkar och sådär. Att oxytocin är ett lugn och ro-hormon pratar vi mycket om då. Och det är lite fascinerande att faktiskt oxytocinet har en stor liksom, påverkan på amningen också. Att den påverkar oss där. Dels så är det så att den behövs för att trycka ut mjölken i bröstet kan man säga. Och då så kan man också koppla det till att man behöver faktiskt lite lugn och ro. Vi kommer tillbaks till det lite senare också. Prolaktinet är det som mer liksom hjälper oss att skapa större
liksom mängd mjölk. Och när det gäller mängden mjölk i kroppen så är det så att tillgång möter efterfrågan. Det vill säga om jag stimulerar mina bröst väldigt mycket kommer jag bilda väldigt mycket mjölk. Om jag sen tar och stimulerar dem lite mindre så kommer mjölkmängden att bli mindre också. De liksom väger varandra. Det är därför vi också kan tänka oss att man faktiskt kan ha tvillingar och amma tvillingar och faktiskt helt försörja tvillingar med liksom bara 2 bröst. Så. Och det kan vi också ta med oss då och tänka på. Men om jag stimulerar brösten mer så blir det mera mjölk. Om jag stimulerar brösten mindre så blir det mindre mjölk. Helt enkelt. Det är lite häftigt hur det funkar. Ibland kan vi också höra det här med att man är nervös, men hur vet jag att barnet får i sig tillräckligt mycket mat då? Alltså hur vet jag, okej, det där med att om den ammar mer och sådär, men hur kan jag veta att den liksom får i sig det som den behöver? Och om man ser det från början, från start, så är det så att bebisen har en energireserv med sig på ungefär 1/2 kilo, på ungefär 500 gram. Så den bär med sig ganska mycket reserver att kunna ta av precis i början. För det är ju så att det är inte en sån jättestor mängd som det handlar om i början. Utan det man får i början när man är bebis och ammar på bröstet är det som kallas för råmjölk, som ni kanske har hört talas om. Och råmjölken det är ju den bästa mjölken som finns. Alltså den är så otroligt energirik och den innehåller jättemycket såna här antikroppar som hjälper oss mot infektioner. Man brukar säga att den innehåller 4 gånger mer antikroppar än vad mogen mjölk gör, vilket är ju helt otroligt liksom mycket. Och det är precis det som bebisen behöver när den kommer ut. För den är ju ganska känslig. Den är ju egentligen, alltså våra bebisar, de föds ju egentligen lite för tidigt, liksom om man ser det rent evolutionärt så. Så att här är det ju viktigt att försöka få i sig den här mjölken. Och det är en jätteliten mängd, alltså det är bara små droppar. Men det behövs inte mer. Den klarar sig på det. Och om man tittar på hur stor magsäcken är för de här små så kan man också se att man får inte i sig så jättemycket. Jag menar, de här bebisens magsäck när den föds, den är ju bara stor som ett körsbär. Jag menar, i den så får du inte plats med speciellt mycket mjölk. Sen växer det där successivt. Men det är också bra att tänka på att det är en liten mängd men otroligt energirik. Och bebisen bär med sig reserver för att faktiskt klara av det här på ett bra sätt. Hur ser amningen ut då första veckan? Jo, först så är det precis så som vi har pratat om, de här 2 första timmarna när barnet letar sig fram till bröstet för att sen suga tag och suga fast och vilja amma. Sen efter ungefär 2 timmar så brukar barnet somna och sova. Och efter det så kan det sova ganska länge, kanske till och med upp till ett dygn efteråt och liksom ta igen sig efter förlossningen. För precis som ni så kan de också vara liksom trötta efter förlossningen. När de väl vaknar sen så brukar de vilja amma väldigt mycket, väldigt ofta. Och här kan det ju vara svårt att känna, men vad är ofta och inte? Och det kan jag ge er att när man jobbar på BB som barnmorska så var det jättevanligt att komma in på rummet efter ungefär natt 2 där. Så kommer man in på rummet, pratar med föräldrarna och säger, hur har det gått i natt då? Så säger de, alltså det är något som är fel. Det här kan inte vara normalt. Alltså barnet har ätit hela tiden. Det är något som är fel, den är hungrig, vi måste ge den mat. Men det som är där och då, det är helt normalt. Vilket kan vara frustrerande att höra där. Men det som händer är ju att bebisen, den försöker dra igång mjölken. Och den försöker stimulera upp mjölken. Och ni vet precis som det som vi pratade om, att det faktiskt är så att stimuleringen ger mera mat. Så att om det är så att vi skulle gå in här och ge det här barnet ersättning så skulle vi bryta det här lite grann. För då skulle den bebisen äta, bli mätt och sen somna. Så stimuleringen skulle inte bli densamma på brösten och då skulle vi kanske tappa lite fart liksom. Så att det kan vara bra att veta om det, att den där delen är en normal del som kommer att lugna sig sen. Att de kan vilja äta i princip konstant hela den natten. Liksom. Men att det finns en mening med det.
Och om det nu skulle vara så att man behöver av någon medicinsk anledning ge en ersättning där, så kan det vara bra att tänka på att faktiskt kanske stimulera brösten lite mer. Genom handmjölkning till exempel, som vi kommer prata mer om lite längre fram. Och det man kan tänka på här då är att om barnet är vaket, så ger det bröstet. Det vill säga, ge den bröstet att amma när den är vaken, så kommer den stimulera igång maten. Men hur ofta ammar ett barn då? Vad är ofta? Liksom? Jo, men jag tänkte att vi skulle kika lite på det. Och då har jag ett par bilder som vi ska titta på. Den första, det är på 2 olika barn och nyfödda barn. Och hur de har ammats under ett dygn. Och då kan man se här timmarna till vänster och så ser man minuterna högst upp där. Och sen så har föräldrarna fått dra ett streck för när bebisen ammar. Och det är lite intressant de här, för då kan man verkligen se också att de här är väldigt olika. Och att det är nästan så att det är liksom åtminstone en gång i timmen eller kanske 2 gånger i timmen, större delen av dygnet. Och det är väldigt nyttigt tror jag att veta om det, att det ser ut så här. Vi bär ju med oss någon slags historisk tanke om att barnet ska ha ett visst intervall mellan sina amningar. Och det där lever kvar i oss ganska djupt faktiskt. Att vi tänker så här, men nu har den ätit, då är den mätt. Sen så kan den väl vara utan mat ett tag och sen kan den äta igen för att bli mätt. Men en bebis funkar inte riktigt så. Och det är väldigt lätt om man tänker sig att jag har precis ammat, det kanske har gått 5-10 minuter. Och sen börjar barnet göra tecken på att den vill äta igen. Då är det lätt för mig att tänka att men den kan ju inte vara hungrig igen. Den åt ju precis nu, det måste ju vara någonting annat. Men det kan faktiskt vara så att den är hungrig igen. För bebisar funkar så. De kan äta med tätare intervall än vad vi gör. Och inte alls de här 3-4 timmarna som man sa på kanske 70-80-talet att det skulle vara. Bebis ska äta med sånt intervall. För om man tittar på de här bilderna så ser man ju verkligen att så funkar inte verkligheten. Och om man tänker sig också på hur de här barnen faktiskt har legat och fått en kontinuerlig tillförsel av näring hela tiden, så är det klart att då blir det en ganska stor grej att faktiskt vara helt utan näringstillförsel i kanske 1-2 timmar. Det är ju en ganska lång tid för dem. Så man får försöka tänka om lite där i hur det är. Sen kan vi titta på hur det ser ut för 4 månader gamla barn. Här har vi 4 olika barn också. Och den här är ju fascinerande tycker jag. För här är det ju verkligen så att det är så otroligt olika. Om vi tittar på den som är högst upp till vänster så kan man se den natten där. Det är amning hela tiden. Amma, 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 amma. Och sen så uppehåll ungefär 1 timme. Och sen amma, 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 amma. Jättelånga amningar. Så jämför man den med den som är längst ner till höger så kan man se där de otroligt korta intervall den har. Den får i sig lika mycket som den här upp till vänster. Det är lite fascinerande faktiskt hur det kan vara skillnad på olika barn och olika amningar. Nu tänkte jag att vi skulle prata lite grann om hur barnet ska ta tag om bröstet för att det ska bli så bra som möjligt för er båda. Och då tänker jag mig att vi först måste fundera på hur är det egentligen barnet får ut mjölken ur bröstet. Jo, det är så att barnet pressar ut mjölken ur bröstet snarare än att den suger egentligen. Vi pratar ju ofta om att den suger, men det är ofta, man får tänka sig snarare att den pressar ut det. Och då tänker man sig att den ska pressa då vårtan mellan tungan och den mjuka gommen. Om man känner längst bak i sin mun så finns det en mjuk gom, alltså jättelångt bak. Dit bak ska vårtan. För där kommer då bebisen ta ett stort tag om bröstet och pressa ut mjölken. Istället för att ta och pressa vårtan mot den hårda gommen, för då får vi ont. Och det blir inte heller effektivt, så man får inte ut lika mycket mjölk. Så att det vi vill är att vårtan ska komma långt bak i munnen. Och då kan vi tänka på ett par olika saker. Dels för att få vårtan långt bak i munnen så måste vi gapa stort. Ja, jag måste få upp munnen för att kunna få in bröst i munnen såklart. Och för att kunna gapa stort så måste jag också sträcka på halsen. För ni kan ju tänka er själva att om jag gör så här och försöker gapa
stort så går inte det. Jag vet inte om ni någon gång har tänkt på det heller, att om man gör så här och försöker svälja, det är otroligt svårt. Det finns en anledning till att vi sträcker liksom på halsen när vi ska dricka, för att vi öppnar upp svalget också. Så då kan vi både öppna upp svalget och så kan vi gapa. Så det blir väldigt, väldigt bra. Och då, för att få till det, så kan man tänka sig att man lägger näsa mot vårta. Istället för att lägga munnen mot vårtan så lägger vi näsan mot vårtan. För då kommer bebisen automatiskt att vilja sträcka upp halsen. Och då får vi helt enkelt ett stort gap. Det som är bra med det här, med att lägga näsan emot också, är vinkeln i hur bröstet kommer in i munnen. Vet ni vad som händer om det är så att man tar ett lillfinger och så petar man en bebis på tungan? Bara. Då kommer bebisen att göra så här. Den letar och letar och undrar, vad är mitt bröst? Jag har ju ingenting att suga på. Liksom. Om du däremot tar lillfingret och för upp i gommen och lägger det i gommen, då kommer barnet suga tag. Det är faktiskt lite roligt, man kan prova det också på nyfödda, för man känner hur starka de är, otroligt starka käkar verkligen. Så vad lär vi oss av det? Jo, sugreflexen sitter liksom i gommen. Så att om vi gör så här då, att vi har vårtan rakt in så. Var får bebisen då vårtan? Jo, bebisen får vårtan rakt in i munnen eller mer på tungan faktiskt. Ingen sugreflex. Om vi däremot har den vid nästippen, barnet sträcker upp huvudet, så kommer riktningen att vara upp emot barnets gom. Och då får vi också igång sugreflexen på ett annat sätt. Så att det är både det här med gapet och det här med att faktiskt riktningen kommer på rätt sätt. Sen för att kunna få bröstet riktigt långt bak i gommen så måste vi såklart vara jättenära. Så nära så att det nästan känns som att den får en verkligen luft där. Och då har vi ännu en bra sak med att faktiskt vårtan ligger vid näsan. För då får vi en liten ficka för näsan där. Istället för att barnet borrar in sig rakt in och kanske inte alls kan andas och tycker så här, jag släpper hela tiden för jag tycker, jag får liksom ingen luft, jag kan inte andas och då kan jag inte äta. Så kommer den att sträcka upp där och få näsan fri. Då finns det ett talespråk som är hakan i och näsan fri. Om vi sätter hakan i bröstet så kommer näsan automatiskt ut och då så får vi bättre tag med öppen mun och vi får bättre liksom, syresättning och kunna andas då helt enkelt. Så att nästan tänka sig att det liksom, man borrar in. Ibland så känns det ju så att om det gör ont så kommer man vilja så här, liksom. Men här ska man då snarare tänka, okej, men ont betyder att vårtan inte är riktigt tillräckligt långt in i munnen. Det betyder att vi ska ha närmre. Vi kommer tillbaka till de där tipsen lite senare också. Men hur vet man då att det här taget blir rätt när den väl ligger här liksom? Hur vet man att den har öppnat ordentligt och hur vet man det? Jo, men det finns ett par saker man kan tänka på. Dels så är det om det gör ont på något vis. När bebisen tar tag i vårtan precis i början så kommer det att kännas och det kan göra ont precis när den tar tag. Men sen när den väl har fått tag och ammar och suger, då ska det inte göra ont i bröstet längre. För då har vi ett bra tag. Man kan också, faktiskt när bebisen väl har släppt, så kan man titta och se hur vårtan ser ut. För att om vårtan är rund, att den ser ut så som den brukar se ut, så har den kommit tillräckligt långt bak. Om det är så att den har kommit på den hårda gommen så kommer den vara ihoptryckt så här. Så kommer den vara liksom mer platt, tillplattad så där. Så det är också ett bra tips på att verkligen se att det liksom blir rätt. Rätt tag. Så man inte får ont helt enkelt. Men hur ska man amma då? Hur ska man sitta, ligga, stå när man ammar? Alltså det finns ju egentligen inget som är rätt och fel när det gäller det. Bara man har ett bra tag som vi precis har pratat om. Så att vårtan verkligen kommer långt bak i munnen.
då så spelar det inte så stor roll. Men det finns ju lite olika sätt, och det vanligaste sättet som vi ser är ju helt enkelt klart rakt upp och ner så här. Det är liksom det som man ser på stan och sådär. Men man kan likväl vända barnet och lägga det åt andra hållet. Det kallas för fotbollsgreppet, som en amerikansk fotboll. Eller att man tänker sig att man ligger ner på sidan och har bebisen liksom på sidan bredvid sig. Så. Eller att man tänker sig kanske en bakåtlutad amning. Så man pratar ganska mycket om nu för tiden att det faktiskt kan vara en bra grej för att få ett bra tag. Att man helt enkelt liksom ligger bakåtlutad med bebisens tyngd på sig själv. För då slipper man också hålla uppe bebisen. Då är tyngden liksom automatiskt med tyngdkraften. Så det är också någonting som kan funka bra. Men egentligen så finns det inget som säger att man ska göra på ett eller ett annat sätt. Utan man kan göra på väldigt många olika sätt. Och ibland så kan det finnas fördelar med att prova lite olika amningsställningar. Som till exempel om man får mjölkstockning eller så. Men det kommer vi tillbaka till. Så tänkte jag att vi skulle gå in på lite fördelar kring amningen. Och sådana saker som vi vet är bra kring amning. Och om vi ska se det först från barnets perspektiv så är det så att mjölken som finns i brösten, den är ju helt anpassad till barnet. Alltså det vill säga, den är ju skapad för ditt barn. Och det är lite häftigt för man kan titta på olika sorters mjölk och olika mjölk från olika mammor helt enkelt och se att de skiljer sig ganska mycket. Man har gjort studier på att titta på mjölk från mammor som har fött barn prematurt till exempel, alltså kanske till exempel i vecka 25 och jämfört den mjölken med de som har fött barn i fullgången tid. Och då kan man se att det är otroligt stor skillnad på de här. Den mjölken som då är gjord för det här alldeles för lilla barnet, den innehåller till exempel väldigt mycket mer proteiner, vilket ju då ska hjälpa till med tillväxten om man jämför den med den som är gjord för den fullgångna barnet. Och det är samma sak egentligen med väldigt många andra olika saker också. Till exempel om man får infektioner så kommer också inte bara det här med antikroppar utan så många andra faktorer också att spela in på det här. Ditt barn får då massvis med andra enzymer och andra immunologiska faktorer och sånt där som faktiskt hjälper bebisen i den här infektionen. Och det har ni säkert hört att amning skyddar mot infektioner. Men det är specifikt kanske faktiskt mag- och tarminfektioner, öroninfektioner och luftvägsinfektioner som man får ett stort skydd faktiskt mot. Sen är det ju så absolut att amningen den ger ju också en automatisk närhet till föräldrarna, till mamman i det här fallet. Och i det också en liksom anknytningsprocess kring det som vi har pratat om tidigare också. Många barn använder ju amning också som tröst och som smärtlindring kan man också använda det. Om man till exempel har ont i magen och sånt där så kan det vara skönt att amma inte bara för att man äter utan faktiskt också för att man får en trygghet och det frisätts hormoner som hjälper en med smärtan. Om vi ska gå över på fördelar för den ammande kvinnan så kan man ju tänka sig dels såklart att det är ganska bekvämt och praktiskt. Man har mjölken där, man vet att den är rätt tempererad och den innehåller rätt saker. Och, man behöver inte hålla på och liksom tvätta, sterilisera saker eller sådär utan den är bara där. Och såklart också liksom kostnadsfri då om man ser det på det sättet. Men det finns också fysiska fördelar, inte bara precis under amningen utan faktiskt också längre fram för ammande kvinnor. Man har sett väldigt tydligt att det faktiskt minskar risken för bröstcancer och för äggstockscancer. Och det är ju ganska häftigt faktiskt att det liksom ligger kvar långt fram i livet med amningsfördelen. Och sen har vi också det här med anknytningen såklart för den ammande mamman då.
Så att det finns många liksom positiva saker med amning. Men sen är det såklart att ni alla har hört talas om också att det finns saker som kan vara jobbiga med amning och att det kan vara tufft att amma och liksom, det kanske inte alltid funkar som man vill att det ska göra och nej, men det är inte alltid helt enkelt liksom. Och några av de sakerna som man hör lite oftare, det är ju såna här saker som att det tar kanske mycket tid till exempel, eller att partnern kan känna sig liksom lite utanför i det här. Man kan känna sig bunden till exempel. Men sen också såklart de rent fysiska sakerna som till exempel att det är ont och ömmar och liksom man får sår på bröstvårtorna till exempel. Eller mjölkstockning också. Det är sådana saker som kan vara lite tuffa. Liksom. Det viktiga kring det här är ju på något sätt att skapa någonting som är bra för er och något som ni tycker funkar för er. Och det är inte alltid så att amning kanske är det bästa för just dig, er familj. Liksom. Utan det kan finnas tillfällen när det är så att nej, men det här är för tufft. Liksom. Men om man har en känsla av att man vill amma så finns det ju också mycket hjälp att få. Det vill jag verkligen att ni ska ta med er. Liksom. Att man kan få mycket hjälp, att man ber om hjälp också. Om man känner då att det krånglar lite grann så att man liksom, jag vet inte hur jag ska göra och sådär. Så tänker jag att jag skulle ge er några tips nu. Och jag tänker ge er tips om 2 olika saker. Dels om ömma vårtor eller kanske till och med sår på vårtorna och om mjölkstockning. För det är de 2 liksom sakerna som vi vet att man kan ha lite problem med i början. Om vi börjar med ömma bröstvårtor eller sår så är nummer 1 då att faktiskt kolla taget på bröstet. Alltså tar bebisen ett bra tag om bröstet. Det som vi pratade om förut. Har de det här stora liksom, greppet när man tar ett bit av ett äpple eller är det lite nättare? Och hur ser det ut när de ammar och när de suger? Sen kan man ju också då kolla det här med efter amning och titta hur ser vårtan ut efter amning. Är den rund eller inte? Om den är tillplattad, att man faktiskt försöker att ta barnet lite närmre sig själv. Och att man tänker på det här med att du ska öppna gapet ordentligt. Och man vet att om man har lite problem så kan man också faktiskt prova att barnet får tillbaka de här rotingreflexen, de här första 9 stegen som man ju gjorde precis där i början. För bebisarna bär med sig de här reflexerna att leta sig fram till bröstet i nästan upp till 6 månader ibland. Och därför så kan man faktiskt göra så att, jag vill simulera den här liksom, första amningen. Det vill säga jag lägger mig lite halvt sådär bakåtlutad. Jag lägger upp barnet och så får barnet helt enkelt leta sig fram till bröstet. Det kan faktiskt ibland göra att man får ett bättre tag om bröstet. Så att det är ett tips så, kring om man känner att det funkar inte riktigt. Att barnet har de här reflexerna kvar i sig långt efter födelsen. En annan sak som man kan göra för att underlätta just det här med sår och ömma vårtor är att handmjölka. Handmjölka är en sån här sak som kan vara bra till olika saker, men om vi ser det till just liksom ömma vårtor och sår så kan det vara en bra idé att göra det precis innan amningen så att man helt enkelt lägger till barnet till en blöt vårta och att man gör det direkt efter amningen. Som en liten salva liksom. Ni vet ju nu att mjölken innehåller så mycket bra saker. Både sådana saker som kan hjälpa mot infektioner och sårläkning och sådana saker också. Så att använda sig av den som en kräm, en skyddande kräm efteråt är bra. Så man trycker ut lite och sen så låter man det lufttorka. Och då tänkte jag skulle visa er lite grann hur man gör. Och det finns en väldigt, väldigt bra film också på 1177 som man kan kika på om man vill det. Men om man har bröstet här då, så ska man tänka sig att vi ska efterlikna det som barnet gör. Alltså det vill säga vi ska inte bara trycka på vårtan utan vi ska använda en stor del av bröstet. Och då kan man sätta fingrarna längst ut mot liksom kanten på vårtgården här. Och så trycker man in emot kroppen och sen så ihop. Och sen så tar man omtag och så in emot kroppen och så ihop. Och så kommer det små vita droppar här. Som man då kan
smörja vårtan med till exempel, så att man innan man lägger till eller efter som en kräm då, och låta det lufttorka. Men som ni förstår så kan man ju såklart också använda det här som att till exempel få fram lite mjölk om barnet till exempel inte vill suga tag om bröstet. Att man faktiskt trycker ut mjölk, kanske tar på en sked och ger till barnet så att den får i sig lite. För vad gör vi då? Jo, barnet får i sig lite mjölk, men vi stimulerar också bröstet så man faktiskt skapar mera mjölk. Så att det finns positiva effekter med det. Det finns också de som pratar om att man förordar att man ska göra det här precis i slutet på graviditeten. Men om ni känner att det är någonting för er, så prata med er barnmorska på mödravården. Kan de förklara lite mer hur och när man ska göra det i sånt fall. Men det är bra att kunna. Sen finns det också någonting som kallas för en amningsnapp. Och det är som ett skydd som man kan sätta över vårtan. Som en silikonskydd så. Och så funkar det helt enkelt så att det blir som en liksom skyddande barriär på den här ömma, såriga, möjligtvis vårtan då. De här kan man köpa på vanliga affären. Så man ska tänka på att man köper en med en stor sån här vårta. Och det är ju för att vi vill att barnet ska gapa stort och få in mycket bröst i munnen. Så då vill vi ha en stor vårta på den här. Och när man ska använda den, så är det bra att man sätter på den på rätt sätt. Och det vill säga det att man tar den här och så doppar man den i vatten så att den är lite blöt. Och sen vänder man den lite så här ut och in. Det ser nästan ut som en liten hatt. Så. Och så tar man den och sätter den över vårtan och sen så vänder man ut den. När man gör det och har den liksom lite fuktig, då blir det som att den sitter lite bättre på själva vårtan. Och man liksom får ut mera vårta i den här plastnappen. Liksom. Så att den här är många som tycker är bra om man har lite ömma och sårande vårtor. Och då kan man fråga sig så här, jaha, men varför använder inte alla den då när man har ont i vårtorna? Ja, nej, men det finns ju såklart som med allt negativa saker med den också. Och en sak är ju faktiskt, och inte liksom en så liten sak, är den praktiska saken. Det vill säga det att du måste göra rent de här, du måste hålla koll på dem mitt i natten när det är mörkt. Inte alltid helt enkelt när man ska lägga till en bebis här som kommer med sina händer och liksom dra bort den här och så helt plötsligt så är den någon annanstans. Så att den kan ju vara lite besvärlig på så vis. Men sen så är det också att man vet att taget på bröstet inte riktigt blir lika optimalt som det blir på ett bröst liksom utan den. Och därför så kan det vara så att man kan få liksom lite mer problem med mjölkstockningar och sånt där har man sett med den här också. Så att bara använda den för sakens skull är ju ingen bra idé. Men att den finns som ett hjälpmedel om man har ont är jättebra. Och väldigt enkelt som sagt att gå och liksom köpa själv. Så att den kan vara en bra tips. Sen så vill jag också komma tillbaka till det här. Om vi tänker oss nu ömma vårtor eller sår på vårtorna. Att det också faktiskt kan vara en tanke kring att tänka, men hur har jag runt omkring mig när jag ammar? För ni vet att jag pratade i början om det här oxytocin, alltså det här hormonet i kroppen som gör att man liksom kan släppa mjölken kan man säga. Det vill säga det, oxytocinet gör så att det drar ihop sig så de här runt mjölkkörtlarna puttar ut mjölken. Och om det är så att man känner sig lite stressad eller man tycker att det här är liksom tufft på något vis, så kan det vara så att det här inte frisätts lika mycket. Och då när det inte frisätts lika mycket så kommer det ju vara så att barnet behöver kämpa lite extra mycket för att få ut maten, eller hur? Den kommer behöva suga lite extra hårda tag, lite extra länge. Och då kan ju det slita på vårtan. Och dessutom så får man liksom inte lika stort flöde med mjölk till barnet. Så att här kan man faktiskt fundera kring det. Men hur känner jag mig när jag ammar? Kan jag slappna av? Liksom? Har jag lugn och ro runt omkring mig? Hur kan jag få en ökad frisättning av det här oxytocinet då? Alltså vi vet ju att det är lugn och ro som sagt. Vad gör mig lugn och trygg? Kanske min partner kan massera mig lite. Eller en värmedyna på axlarna. Eller vad får mig att liksom känna mig lugn och trygg?
Och en del i det är ju också såklart smärtlindring. Alltså det vill säga att man faktiskt tar Alvedon eller Ipren om man har ont. För det är ju inte helt lätt att slappna av helt om det är så att man har ont. Liksom. Så att det här får man liksom också tänka lite runt kring amningen. Hur är liksom själva situationen runt amningen? Så det var några tips kring ömma vårtor och sår och så. Då tänkte jag att vi skulle prata lite kring mjölkstockning och vad som kan vara lite tips kring det. Och då tänker jag att vi först måste bara prata, men vad är mjölkstockning helt enkelt? Jo, alltså det är ju att mjölk stockas kan man säga. Att det blir liksom lite stopp, att det samlas lite, att det blir lite inflammerat på ett ställe i bröstet. Då upptäcker man ofta det genom att det kan vara liksom ett ställe på bröstet som känns ömt, rött, värmeökat. Man kan få feber, man kan få ganska hög feber av det här. Och då så vill man ju att det här stoppet liksom, som är här ska lösas upp så att vi kan helt enkelt få bort det här liksom, ömma och onda. Det absolut bästa sättet att göra det på är att amma, alltså det vill säga det att få barnet att amma. Men även här faktiskt fundera på hur är det med taget? Hur tar barnet tag i bröstet? För att om man får ett liksom, tag som inte är helt 100 så kan det också vara en sån sak som påverkar och som man gör att man får en mjölkstockning. Men att amma ur det här bröstet och att amma bort det här är det absolut bästa. Men det kan ju också vara så då att man faktiskt ska tänka lite grann på det här med ställningarna, amningsställningarna. För att om jag är van vid att amma på ett sätt, kanske sitta amma så är det såklart att om jag flyttar på bebisen så kommer bröstet att sugas ur på ett annat sätt. Om jag tänker mig att jag har barnet ligger så kanske jag helt enkelt ska vrida den och lägga den åt andra hållet. Eller att man tänker sig att man gör någonting helt annat. Det var lite lustigt för det finns ju sätt att få det här att lossna. Och en av de sakerna som vi brukar ibland använda på BB är att man ställer sig på alla 4. Alltså det vill säga man lägger barnet på sängen och sen så ställer man sig på alla 4 över och så får barnet helt enkelt suga så. Och det var faktiskt bara några veckor sedan som jag fick det som en kommentar av någon. Att vet du vad, jag fick en mjölkstockning och så sa min man till mig att vet du vad, prova det där med att stå på alla 4 då. Det sa de ju på den där filmen. Och så gjorde de det och så blev det mycket bättre. Så fantastiskt att bara en sån sak liksom kan hjälpa till. Att man faktiskt kan testa med sådana grejer. Sen brukar det ofta vara skönt med typ värme. Att man kanske duschar och liksom spolar varmt vatten över det här. Man ska inte hålla på att massera hårt liksom på det. Men däremot att stryka lite lätt kan man göra för att öka cirkulationen. Så. Och man kan även, om det är så att bröstet känns väldigt fullt och överfyllt, så kan man ju också trycka ut lite mjölk. Men där ska man ju tänka på det här med att man inte ska göra för mycket. För om man gör för mycket så blir det en ökad produktion och då kan det bli stopp för att det blir för mycket mjölk i bröstet. Så att man får liksom vara lite försiktig med det. Men lite, och bara för att lätta lite grann liksom, kan man göra. Och sen kommer vi tillbaka till det där med lugn och ro även här faktiskt kring mjölkstockning. Att hur ser amningssituationen ut här egentligen? Hur gör vi när släpper man på mjölken? Hur är flödet av det här oxytocinet i kroppen? Så är några tips kring hur man kan tänka om man får liksom lite svårt kring amningen. Men måste man amma då? Nej, såklart man inte måste amma. Det finns ingen som säger att man måste amma. Vi kan säga att det finns många fördelar med amning, men det är inte så att man ger sitt barn någonting dåligt om man liksom inte ammar. Det är inte så att den får någon nackdel av det. Men sen såklart har vi fördelar med amningen. Men det är ju liksom... Det är ju så att man måste fundera igenom vad man själv vill kring det här. Och det är ju inte alltid helt lätt, speciellt inte när det är första gången, för då vet man kanske inte vad man själv vill riktigt heller. Utan då försöker man gå på vad människor runt omkring säger till en liksom. Och hitta rätt väg. Och
Amning är en sån sak där det finns liksom 1000 olika sätt att göra det på. Ni kan få 1000 olika liksom kommentarer. Dra där, gör så, gör så. Och det kan göra en lite förvirrad. Så. Men att försöka tänka er att om ni får nu massvis med olika råd. Försök att liksom, okej, nu har vi 10 råd här. Vilken ska vi prova? Okej, vi börjar med att prova den här för den känns som bra. Okej, den funkar inte helt bra. Men vi provar någon annan då. Annars är det lätt att man säger, hur ska jag få ihop de här? Och de här två är motsägelsefulla liksom. Och den där betyder att jag ska göra så. Och ta det bara en sak i taget och testa en sak i taget och se hur ni tycker det funkar för er. Sen så om det är så att man känner att jag kanske inte känner att jag liksom kan amma, att amningen inte kommer igång så som jag skulle vilja. Det kanske påverkar mig på ett annat sätt än vad jag hade velat. Det kanske påverkar vår lilla familj på ett annat sätt än vad jag vill. Så att jag måste bryta på något sätt. Så kan man också tänka sig att man delammar. Man behöver ju inte bryta och liksom antingen amma eller så ammar jag inte. Utan man kan ju göra lite både och. Man kan ju också faktiskt antingen handmjölka eller pumpa med en pump ut mjölken och ge det istället. Och där vet jag att det är många också som pratar kring det. Att det här med att liksom dela och dela ett ansvar. Och att man som partner liksom också ska vara med i matningen och sånt där. Och att man tänker sig att det är en bra idé. Om det nu är ersättning eller om det är bröstmjölk i flaska. Men att man tänker sig att dela. Och där vill jag bara att man ska vara uppmärksam om man bestämmer sig för att det är en bra idé för en. Att man ska vara uppmärksam kring det här med stimuleringen av brösten. Alltså det vill säga det att efterfrågan och liksom hur mycket mjölk man producerar i hur mycket man stimulerar brösten. För att det är lätt att det blir så. Dels att bebisen kommer att föredra flaskan. För flaskan gör att du får i dig maten snabbare helt enkelt. Mycket enklare. Och varför ska man lägga massa energi på det där med att suga ut det i brösten när man ändå kan få det bara i flaskan? Liksom. Men också det att när vi väl liksom minskar stimuleringen av brösten så kan det faktiskt bli så att kroppen uppfattar det som att nu ska vi sluta amma. Och helt enkelt börja liksom gå ner i produktion av sig själv. Även fast ni försöker stimulera. Så att vara lite extra aktiva kring stimuleringen där och hålla koll på det där. Hur tycker jag att det är? Minskar det i brösten? Kanske jag behöver stimulera lite mer. Så att man liksom har en tanke kring det när man väljer att dela på det här med matningen. Och om man väljer, eller om man liksom kommer över till det att man inte ammar alls, att man också tänker på det här kring närheten. För det har vi pratat om mycket nu, att med amningen så kommer det här till med närhet och liksom anknytningen underlättas och allt sånt. Men om man tänker lite extra på det då, om det är så att man ska ge bara ersättning. Att man får den här närheten ändå och försöker ha barnet nära sig så mycket det går, även när den äter. Och också fundera på vem ska ge barnet mat. Är det så att det inte spelar någon roll vem som ger barnet mat? Eller är det här en situation då det faktiskt ska vara kanske bara några enstaka som ger barnet mat? Att det är en stark del av anknytningen som faktiskt är någonting viktigt som vi bör värna om. Så det kan man också fundera lite kring. Ersättning finns ju i vanliga butiker. Det är ju liksom ingenting som man behöver fundera mer kring så. Och om det är så att man behöver ge ersättning av till exempel medicinska skäl i början, för det behöver man ju ibland, då så kan det vara så att man faktiskt ska tänka på att ge den med till exempel en sked eller en liten kopp. Så att man liksom mer häller maten i än att barnet suger på en flaska. För suget på en flaska jämfört med suget på bröstet är väldigt olika. Och därmed så kan man få barnen att bli lite förvirrad i det där med vilken sugteknik man ska använda på bröstet. Och på så vis inte ta bröstet lika bra igen sen efteråt.
Men var kan man få hjälp då? Jo, det finns flera olika ställen och dels så är det ju såklart så att direkt efter förlossningen så får man hjälp av liksom personalen runt omkring där. Om det är så att man stannar på sjukhuset efteråt så finns det personal som kan stödja en där. Och här i Uppsala så har vi också de som kallas för BB på väg, barnmorskorna, som då kan hjälpa och stödja en i hemmet. Och de barnmorskorna, de jobbar också på något som kallas för amningsmottagningen. Och det brukar finnas i de allra flesta städer en amningsmottagning. Dit kan man gå om man får problem, dels om man får mjölkstockningar till exempel, man kanske behöver antibiotika eller någonting sånt. Men det kan också vara sådana saker som liksom hjälp med taget om bröstet eller kanske hjälp med amningsnedläggning om man vill göra det. Men de som man träffar allra mest i början är ju BVC, alltså det vill säga sin barnavårdscentral och sin sköterska där helt enkelt. Och de har mycket info och mycket kunskap kring amning. Sist men inte minst så skulle jag också vilja slå ett slag för det som kallas för amningshjälpen. Det kan man hitta på webben bara, på deras hemsida Amningshjälpen så finns det en hel radda med olika hjälpmammor som de kallar sig. Alltså det vill säga det är en ideell förening där man då kan anmäla sig att vara en hjälpmamma om man brinner lite extra för det här med amning. Man kanske forskar kring amning, finns det de som är i det här, eller så har man liksom ammat barn och har brinnande intresse. Där vet jag att det är många som också kan känna att man får bra stöd och bra hjälp kring amningen. Så det kan man alltid testa och gå in där och kika. Sist men inte minst så skulle jag också vilja att ni får med er lite kring tankar kring det här med amning. För att förbereda sig liksom inför amningsperioden. Vi vet att det är en bra idé att förbereda sig. För om man är förberedd och funderar lite grann på hur det här med amning påverkar mig så kan man också liksom få komma ur den här amningsperioden med en bättre upplevelse. Och de här frågorna som är nu, de finns också på vår hemsida så att ni kan klicka på dem där och få upp dem så att ni kan diskutera dem hemma. Och jag tycker ni ska ta er tid och faktiskt göra det. För det är någonting som ger er mycket. Och frågorna lyder, hur tänker ni inför amning? Vad är viktigt för dig eller er när det gäller amning? Hur kan du eller ni få det stöd som ni behöver för att det ska bli så som ni vill att det ska vara? Sen kan det också vara nyttigt att tänka på vad man bär med sig för tankar omkring hur amning egentligen ska vara. Och hur var det för mig när jag föddes? Blev jag ammad? Och hur var det för min mamma i den amningsperioden i sånt fall? Och sen sist men inte minst att fundera också på hur samhällets syn på amning liksom påverkar vad du eller ni vill göra med ert barn. För det är klart att det är också en sån sak som trycker på mycket om folk runt omkring en tycker. Så jag hoppas att ni bär med er det här inför amningsperioden här och funderar och diskuterar lite hemma på vad ni tänker och vill. Nu har vi gått igenom en hel föreläsning kring amning och vi har pratat kring sådana saker som hur barnet fungerar och hur den gör precis där i början när den kryper sig närmare bröstet och för att faktiskt ta tag i bröstet. Vi har pratat om hur kring det funkar i kroppen kring amning. Vi har pratat om hur barnet egentligen ska ta tag om bröstet och hur man kan sitta eller ligga. Positiva saker, svårigheter och lite tips kring vad man kan göra om svårigheterna kommer. Och sen så har vi slutat med lite frågor här nu då. Och nu önskar jag er ett varmt lycka till från oss här. Tack så mycket!